Den första trailern för den här filmen kom ju 5 februari 2020 och det har ju varit sån olidlig väntan på att den ska ha premiär. I den förra Minions-filmen, som var en sorts prequel till Despicable Me-filmerna, så möter Gru The Minions för första gången. Och det är ungefär där den här filmen tar vid också. Återigen så ser vi humorgeniet Steve Carell som rösten till Gru. Och den här gången så är han 11 år gammal och han har stora drömmar om att bli den största superskurken i hela världen. Gru ansöker sig till att bli en ny medlem i skurkgänget The Vicious Six som söker en ny medlem. Yeah, no shit Sherlock! Och de tror inte att han kommer tillföra så mycket för att han är ett barn. Men han bevisar dem fel genom att han snor en sorts emerald kan man säga som de behöver för att de vill ta över världen. Sen händer en massa andra grejer. Gru blir kidnappad, minioner ska rädda honom och det händer väldigt mycket i den här filmen. Filmen utspelar sig på 70-talet, vilket är ett nice grepp som de använder sig av med bland annat musiken och klädstilarna på karaktärer. Vilket är nice. Filmbolaget Illumination Studios som ligger bakom Minions-filmerna har bara gjort skit egentligen enligt mig. Det enda de har gjort som har något typ av underhållningsvärde är Despicable Me-filmerna. Medan andra filmer som Sing-filmerna är sånt som man bara försöker undvika så mycket som det bara går. Och den förra Minions-filmen, den var varken superbra eller superdålig. Den var lite mitt emellan och mer av en medioker film kan man säga. Men med det sagt, för att gå in på lite vad jag tyckte om den här filmen, så måste jag säga att med lite guilty pressure så tyckte jag att den var extremt underhållande och framförallt väldigt, väldigt rolig. Jag vet inte vad det var, om det var att jag var på ett visst humör just när jag såg den här filmen eller om det var salongen som påverkade mig lite. Men jag skrattade så jag grät när jag såg den här filmen. En stor faktor som jag tror gör att jag tyckte filmen var så extremt rolig är att den bygger inte på så mycket slapstick humor, vilket många barnfilmer brukar göra. Och sånt hatar jag verkligen. Om man bortser från humorn så tycker jag också att det finns teman som den här filmen porträtterar på ett väldigt uppfriskande sätt. Och det är att i vår värld så vill man att barn ska vara och bete sig på ett visst sätt. Och att man ska visa det genom barnfilmer för att föra fram det budskapet. Men det som minionerna försöker visa är att det är okej att man kan vara kaotisk också. Att det är en viktig del av att vara människa. Om man bortser från det temat så finns det även andra teman såsom lojalitet, barndomsdrömmar och vikten av att hitta rätt folk att umgås med. Jag personligen tar ju inte jättemycket nytta av de här temana, men jag tycker ändå det är viktigt att ta upp för att barn ska kunna lära sig och jag gillar att de porträtterar på det här sättet i den här filmen. Men något som är lite kul för mig som är lite äldre är att man hör många röstskådespelare som man känner igen. Bland annat Michelle Yeoh, Alan Arkin, Danny Trejo och även vår svenska Dolph Lundgren dyker upp här som en röstskådis. Jag var verkligen superunderhållen från början till slut. Dock så har jag en liten grej som jag störde mig på som var mot klimaxet av filmen. Där de använder sig av ett grepp som används väldigt mycket nu för tiden som jag stör mig på. Och det är bland annat i Pixars Turning Red som är en av deras senaste filmer. Så använder de också det här och det är väldigt tråkigt och lite för barnsligt för min smak. Den här filmen har ju verkligen blivit ett meme på diverse sociala medier som TikTok, Instagram och allt möjligt. Och det som var sjukt med det här var att hela min biosalong var fullsatt med människor och de flesta trodde jag skulle vara barn, men de flesta var faktiskt vuxna som satt i kavaj och slips och skjorta. Och när filmen var slut så började hela salongen, och då menar jag hela salongen, applådera åt att filmen var så bra. Det är helt sjukt. Alltså jag fattar inte hur det har blivit sån stor grej av just den här filmen. Och att Pixars Lightyear, som jag tycker är en extremt bra film också, inte får någon biopublik alls. Medan den här får liksom fullsatta salonger överallt i hela världen. Jag trodde aldrig jag skulle säga det här, men jag sätter faktiskt en 4 av 5 på den här filmen. Jag har aldrig haft så här roligt i en biosalong på väldigt, väldigt länge. Och jag kommer faktiskt gå och se den här på bio en gång till bara för att uppleva den med en stor publik igen. Det här var alltså min recension på Minions The Rise of Gru. Hoppas ni tyckte om den och att ni vill komma tillbaka och lyssna på mig igen. Tills dess, ha det gött!